Vårt torn skissar grafen till y är lika med f av x om f av 0 är lika med 0. Vi kan börja med den. Den betyder vår f av x. Vår f av x är f av 0 betyder det att det är lika med 0. Så när x är 0, y är lika med 0. Den skulle gå igenom där, den punkten. Origo. Okej? F av x är ett tredje grads polynom. Okej? Så en tredje grads polynom har hela tiden så här. Antingen ser ut så. Eller ser ut så. Så börjar man, antingen börjar med negativ lutning och sen positiv lutning och sen negativ lutning igen. Eller negativ lutning, positiv lutning menade jag, som jag är här nu. Och sen negativ lutning och sen positiv lutning. Vi tittar vilken av dem som säger det. Och tredje grads funktion, varför är det tredje grads funktion? Därför att f av prim är andra grads funktion. Så primitiv funktion av andra grads funktion är tredje grads funktion. Hoppas att ni förstår det. Och jag skulle påpeka den här att vi ska inte titta på lutningen av den här grafen. Inte lutningen, vi ska titta på värde av den här grafen. Så kommer ni ihåg den som vi gjorde innan. Så har vi x, f prim x. Okej, okay. Så när x är negativ 1 och 1. Så har vi 0 och 0 här. Den. När f prim är negativ 1 så har vi f prim negativ 1 är 0. Och före den så ser ni att det är positiva där. Värde vi pratar om, inte lutningen. Och sen mellan negativ 1 till 1 så är det negativ. Och sen det är positiv igen. Det skulle se ut våran. Ser ut så. Och sen så. Och sen igen så. Så det skulle se ut som den här grafen. Och det skulle gå igenom. Det skulle gå igenom. Negativ 1 och 1. Den skulle toppas där. Alltså den skulle toppas där. Och här är det svara längst. Där är minimi. Här är det max. Som ni ser där. Så om jag skissar nu. Och sen tillbaka igen. Så skulle det se ut sådär.